Hej och välkomna! Jag heter Ingrid Rogblad och jag arbetar med ett spännande projekt som heter Rikare trädgård. Jag jobbar också på Studiefrämjandet som är en av de organisationer som samlas i detta projekt för att sprida kunskap om hur man själv kan skapa större biologisk mångfald i trädgården eller på någon odlingsplats som man har tillgång till. Ikväll ska vi alltså anta ett grodperspektiv. Och ikväll ska vi få lära oss om dammar och de växter och djur som trivs där. Grodor är ju mitt favoritdjur dessutom. Och förutom att de är lustiga att se så är de oerhört viktiga för den biologiska balansen. Och det är viktigt också att skydda dem, för de är tyvärr hotade. Det är därför en stor ära att välkomna kvällens gästföreläsare, Isak Isaksson, dammexperten, folkbildaren, inspiratören från Naturskyddsföreningen. Varsågod. Tackar. Jättekul att få vara med. Det här med groddjur ligger också mig väldigt varmt om hjärtat. Jag är ju då, jobbar på Naturskyddsföreningen, så vi har ett centralt kansli. Där jobbar jag som naturvårdare tillsammans med drygt 100 kollegor som jobbar med olika saker. Och jag engagerar mig mycket i till exempel trädgårdens natur och hur det går för våra pollinatörer. Men också just det som vi ska prata om ikväll med dammar och våtmarker. Jag började intressera mig för naturen väldigt tidigt. Kanske naturligt, det var mor och farföräldrar och föräldrar som tog med mig ut. Och jag fick ett intresse, och det här med groddjuren, det var också ett tidigt intresse. Jag vet inte, jag minns att väldigt tidigt minne av att jag tror vi letade efter en sommarstuga ute på den här skärgården, och då kom vi fram till ett dike med bärnstensfärgat vatten, och där simmade det några mystiska ödlor med svans. Det var mindre vattensalamander, jag ska visa lite bilder på dem sen. Inte från det tillfället dock. Och en annan sån där barndomsupplevelse var när vi kom till vårt nuvarande sommarställe på 60-talet. Och det första jag såg när vi klev in där på tomten var en snok som ringlade förbi. Så tänkte jag, det här är rätt ställe för mig. Så, men jag tänkte då inledningsvis bara ge en slags bild av varför jag också tycker det är viktigt. Det är roligt, det är vackert, det är viktigt att hålla på med dammar och den mångfald som är knuten till det. Men när det gäller vikten då, så är det ju så, om vi tittar på den här bilden då, hoppas ni ser den på de här tårtbitarna. Så, nu kan ni bara gissa i det tysta här, men den stora tårtbiten, mellanstora, den lilla, vad tror ni att det är? Det är alltså alla däggdjur, alla ryggrasdjur på land i viktjämförelse då, biomassan. Och grodorna hör ju dit också, de är ju ryggradsdjur. Det är faktiskt så att boskapen är den stora kakan, 65% och människor 32%. Och idag så är det bara 3% som är vilda djur. Vi har alltså brett ut oss så mycket på planeten. Och en annan lite inledande utblick i världen är att forskarna tror att vi har kanske närmare 9 miljoner arter totalt sett, exklusive bakterier. Av dem så har vi hunnit beskriva då nästan 2 miljoner, och 1 miljon av dem, alltså hälften, är på ett sätt, alla annat sätt, hotade då av olika saker. Vatten är otroligt viktigt, och om man ska göra någonting i sin närmiljö eller i trädgård eller på sommarstugan och locka den vilda mångfalden, allt från insekter till grodor och olika växter, så är det vattenmiljöer man ska satsa på. I vårt svenska landskap har vi varit väldigt duktiga på att torrlägga landskapet under många hundra år för att odla upp och odla mat och så vidare. Nu håller vi på att återväta landskapet, för vi har också kommit på nu att det är en väldigt brist både för mångfalden men också vad gäller klimatförändringarna att ha ett torrt landskap och torra torvmarker. Så det här är en bild som visar ett sånt hyggligt viktigt småvatten nere i södra Sverige. En gammal märgelgrav där man hade lertäckt en gång i tiden. Sådana marker är otroligt viktiga att värna om och inte plantera igen så att de skuggas av gran eller dika ut eller
plantera in kräftor är kanske inte heller någon bra idé om man vill ha den vilda mångfalden. Det finns ett antal groddjur då. Jag säger groddjur för dit hör ju paddor, grodor och salamandrar. Salamandrar är ju grodor med svans. Och jag sa att i global kontext så är groddjuren väldigt hotade. De minskar mycket kraftigt av olika faktorer. Och jag tänkte bara visa tre väldigt vackra groddjur. Först en padda, den grönfläckiga paddan som vi kämpar hårt för att få tillbaka. Den utbredning som den en gång har haft, det är en sydlig art nere i Skåne och Blekinge är de naturliga utbredningsområdena. Den här föder man faktiskt upp på Nordens ark och gör utsättningar då. Den har också ett läte, groddjuren är så roliga. De har ju liksom läten när de spelar på våren så att de knarrar, de visslar, de sjunger, de kacklar. Och det här har lite som en drill, en lite fågelliknande läte, grönfläckig padda. Limhamns kalkbrott är en bra plats som man ska se den grönfläckiga paddan. Lövgrodan, om den grönfläckiga paddan har det riktigt bekymmersamt så har faktiskt lövgrodan svarat väl på att vi har försökt och lyckas återskapa sådana här miljöer. Jag har en kompis som bor nere på Österlen och jag har frågat honom varför han som har lite mark inte anlägger en damm för lövgrodan. Och då säger han att ja, men då kan jag ju inte sova på natten på försommaren för de här har ett sånt högt ljudande spel. Och hans mark är liksom angränsande hans hus helt enkelt. Då. Men det här är en trädlevande groda, men som alla groddjur så går den ner i vatten då för att para sig och lägga ägg. Och en annan väldigt fascinerande art då, som också är i sydligaste Sverige då, från västra Skåne till Österlen, det är klockgrodan. Titta noga på pupillen, den här hjärtformade pupillen, och den ser ju riktigt glad ut och det kanske beror på att den har så att säga, svarat på de åtgärder som man har gjort och försökt återskapa olika lekvatten då. Klockroda heter den just för att den har ett läte som liknar på långt håll klingande kyrkklockor. En sak som alla här som lyssnar, vet jag inte exakt hur många ni är, som alla kan göra som jag har gjort med mina barn varje år så länge de inte tyckte det var pinsamt. Nu är den yngsta 15 då. Så att, men i alla år så var vi ute på en plats på, där vi bor på Lidingö och jag räddade paddor. Paddorna, liksom de andra groddjuren, då, de vandrar från sina övervintringsplatser som är under stock och sten. Ganska kan vara en eller kanske 2 kilometer från närmsta vatten. Och sen så ska de då ta sig ner till vattendraget. Och här ser ni då hanne och hona. Och det är hannen som är något mindre. Och hannen har då rider jockey style på honan för att vara först i parningen och så sker i vatten. Så att det här är ett sätt att åka snålskjuts och just på våren får också paddhannen ett slags valkar på frambenen så att den lättare kan då hålla sig fast på honan. Jag tänkte också ägna några ord, nu kommer ni förmodligen från hela landet, men jag tänkte tipsa er om en fin webbsida och en fin Facebookgrupp som heter Grodkollen. Och det är ett gäng, bland annat Vida Olin som har fotat här, som har startat det här projektet i Stockholm där man anlägger och restaurerar grodvatten och det finns plats för många volontärer som hjälper till, men man kan också bara gå in på deras Facebook och hemsida, ställa frågor och kika på vad som pågår. Här anlägger Grodkollen och dammar på Skönstaholmsfältet i Farsta i Stockholm, södra Stockholm. Och här är då det som jag sen alldeles strax kommer komma in på är ju mer vad kan man göra själv i sin trädgård. Men det går också att göra lite större åtgärder då. Här en restaurering av ett skogskärr i Ålsten i Bromma med hjälp av en skolklass. Som har börjat växa igen och det har varit lite bråte och annat i vattnet så att här hjälper skolklassen till. Här gör man också nya dammar. Här är en invigning av en damm i Björkhagen. I södra Stockholm i angränsning till Nackareservatet då har man också gjort en liten plattform som man ska kunna gå och stå och spana på grodor och paddor när de leker och ni ser att vattnet är lite sådär fyllt med sediment men det är det precis när man har nyanlagt ett vatten innan växterna börjar ta sig. Det kommer ni upptäcka sen när ni gör er egen damm. Sen tänkte jag då snäva in på lite mindre dammar. Först tänkte jag det naturliga så att säga sänkor i terrängen som fylls med vatten. Och här är
bekant till mig på Lidingö som bor på norra ön, som också har en visningsträdgård. Om man vill kika på hennes trädgård så går man in på den här www.7tradgårdar.se. Deras hus kallar de Villa Arken och här har de en naturlig hällkar då, fylls med vatten, och de leder också ner vatten från sitt hus, sina hängrännor, så att det fylls på då. Så där trivs salamandrar och olika vilda växter då. På plantskolor och botaniska trädgårdar hittar man också ofta vatten, och Bergianska trädgården i Stockholm är faktiskt en av de platser där den större vattensalamanden trivs, i de här anlagda dammarna. Och det är ju en art som jag kommer att visa bild på senare, som är väldigt speciell. Men för att skala från det stora till det mycket lilla så går vi ner en fontän på den här bilden. Det finns ju säkert intresse i den här församlingen att göra lite mer tekniska dammar med porlande vatten, med luftpumpar och liknande arrangemang. Och varför inte? Det jag tänkte mer fokusera på är den här naturdammen som inte kräver så mycket teknik. Fågelbaden är att förglömma. Ett stort lerfat skänker vild livsglädje till trädgården. Här är en koltrast som tar ett dopp här i högsommarvärmen. Och en blåmäss på samma vis. Det är den allra enklaste vattensamlingen i trädgården. Se till att det fylls på dem med färsk vatten så att de inte blir förorenat och sprider sjukdomar. Om man har en gammal balja som barnen badade i, som Erik som har fotat den här bilden från sin sommarstuga på Öland, så kan man göra den till en damm. Och då gräver man helt enkelt ner baljan kant i kant med markytan, och sen försöker man då nogsamt täcka kanterna, så att ni ser att han har lyckats väldigt väl med sten och stock och sten, och sen planterat växter. I bakgrunden så ser vi svärdslilja, gul svärdslilja, och kanske möjligtvis en mynta, och i centrum så ser vi vattenklöver, också en trevlig vildväxt. Och nere i högra hörnet, de här lummerliknande tofsarna som sticker upp, det är hästsvans, Hippurus vulgaris. Och sen har det kommit in av sig självt lite andmat, vilket man i lite större dammar kan få lite problem med, för att då är det inte lika lätt att lyfta bort den. Den sprider sig väldigt lätt över hela ytan då. Här är en annan variant som Ulrika Flodin Furus har fotat. Bara en balja helt enkelt, där hon har ställt ner vattenväxter och lite dekorationer, en konstgjord groda. Och här skalar vi upp ännu lite ytterligare. Det här är relativt nyanlagd damm. Ni ser också hästsvansen här igen och någon typ av undervattensväxt. När man gräver dammar så ska man ju då tänka på att fylla det med växter. Och det finns ju plantskolor som säljer dammväxter. Det finns en hel del, i alla fall ett halvdussin, om ni går ut och googlar på dammar på nätet som man kan hitta och köpa. Eller så finns det säkert i er kommun de lite mer välsorterade plantskolorna. Man kan också då förstås försiktigt ta plantor från sjöstränder och åstränder. Men då ska man ju lyssna med markägaren eller kommunen innan man gör det. Och alltid vara noga med att veta vad man tar också, så att man inte tar någonting invasivt, eller vad man köper, så man inte köper arter som sen kan föröka sig i det vilda. Här är en damm som också Erik Hansson har fotat, som är i Stockholmstrakten, och den här familjen har då en relativt liten vattenspegel med gummiduk lyckas få grodor att kolonisera. Och här kan man ju då fundera lite kring estetik. Vad är snyggast? Är det flata stenar? Är det runda stenar? Hur ska de läggas? Och det där tycker jag är lite upp till tycke och smak, och också vad man har helt enkelt i sin närhet. Det är ju tungt med sten. Ofta är det ju så när man gräver en damm så får man ju upp sten, kommer ni märka, och då kan man ju då återbruka den. Här är också en bild som Erik har tagit där man har anlagt en konstgjord bäck. Det har jag sett på många håll, att folk försöker då kanalisera vattnet från hängrännorna, från stuprören. Men då måste man ju ha någon typ av tätande material, antingen om det är en gummiduk eller om det är någonting annat, så att inte vattnet dunstar innan det rinner ner i dammen helt enkelt.
Här är en bild från Älvsjö, faktiskt hemma hos min syster Lena. Och här var det faktiskt så att de bodde här rätt många år innan de upptäckte att det fanns en betongdamm dold under gräset. Så de grävde ut den betongdammen och insåg att den skulle nog läcka, så då täckte de den med gummiduk och planterade växter, framförallt olika prydnadsväxter som ni ser i bakgrunden. Det är inte någon slags lag på att det ska vara vilda växter. Hosta ser ni där, daggkoppa och någonting annat som jag inte riktigt kan artbestämma. Och sen någon starr i mitten där i den här korgen då, helt enkelt. Och ni kanske kan ana att det är små svarta skepnader i förgrunden i vattnet. Och det är faktiskt grodyngel. För hit, syrran bor nära Älvsjöskogen och där finns det gott om små våtmarker. Så vanlig groda koloniserade hennes damm. Hon har inte alls fört in grodor. Grodor är ju då fridlysta. Så man får egentligen inte plocka upp dem och flytta dem. Men det finns ett undantag i den här fridlysningen för de här vanliga arterna. Vanlig groda, åkergroda och vanlig padda. Mindre vattensalamander. Så att man får i studiesyfte för de här grodorna då, som jag nämnde, ta hem rom och kläcka om man sätter tillbaka ynglarna. Men de här har som sagt koloniserat på egen hand och blir då som belöning för att de har kommit, så får de bladspenat till frukost, lunch och middag. Ja, vad behöver man då för att göra en damm? Jo, om en bit mark förstås. Tandduk, jag rekommenderar butyrgummet, inte för att det är dyrt, för det är det, men för att det är mer följsamt och mer slittåligt. Och man behöver växter, det har vi varit inne på redan. Stenar kommer ofta upp när man gräver. Man behöver ett vattenpass för att kunna då få rätt lutning på botten, en jämn botten. Man behöver sand, för man behöver fylla ut botten sen så att man också inte förstör dammduken av vassa stenar eller annat. Och man behöver förstås spade och andra redskap för att gräva det här hålet då. Det här kommer ni säkert inte komma ihåg eller hinna skriva av, men på till exempel den här sajten så finns det då, som jag också har lånat bilden ifrån, vattenliv.se, så finns det formler då för hur man ska räkna ut hur mycket gummiduk man ska ha. Det är alltså dukens längd lika med dammens längd plus 2 gånger största djupet plus 0,6 meters mån. Och samma sak, dukens bredd, dammens bredd plus 2 gånger största djupet plus 0,6 meters mån runt omkring då. Så att man inte köper för mycket eller för lite. Det finns ju allehanda, det finns ju dammduk på byggvaruhus, men också på de här specialbutikerna där man kan beställa på nätet. Ja, sen är det dags att gräva. Här är hos en annan familj, bekanta, och då är det bra med riktiga redskap, hacka, spade. Det är ett kraftfullt grannlaga arbete. Här ser vi det är bra också att göra en profil, en terrasserade kanter. Det optimala är en slags tefatsform då, om vi talar mindre trädgårdsdammar, och gärna en djuphåla då, om man vill dels ha en miljö som inte bottenfryser och kanske även ha en näckros eller någonting som ska rota sig där i botten då. Det som är trixigt är ju då att foga in dammfolien, dammduken då, så att den inte syns. Här har de lyckats väl, tycker jag, med de här terrasserna, och sen kilat in den, skurit bort ett stycke gräs runt om och sen kilat in dammduken och så har de lagt på kalkstenar där. Så det är väldigt snyggt. Så här, som sagt, man lyfter upp eller skär bort grästorven och så sticker man in dammduken. Så att, det är viktigt att man inte ska ha jord i dammen, för det blir för mycket näring helt enkelt. Så det material som man ska ha i dammen ska vara sandigt material helt enkelt. Och växter ska man då föra dit. De kan man antingen sätta ut i korgar eller så kan man också lägga en sån här kokosmatta längs kanten då, och då får växterna lättare att få fäste och att gro, och så småningom så förstås förmultnar den här kokosfibern, men då har växterna redan liksom tagit plats. Det kan bli mycket växtlighet i en damm, så man kan väl
jämföra med en trädgård. En trädgård behöver man rensa bort det som växer för mycket eller på fel plats. Samma sak med en damm, blir det för mycket, för lite vattenspegel, om det är nu det man eftersträvar, då får man plocka bort en del. Och det är liksom en del av det roliga, att sköta om sin damm. Även på höstkanten så behöver man plocka bort lite löv. Och därför är det bra också när man gör en damm att man tänker att det ska vara en plats, gärna inte nära träd, för då faller det mycket löv som förmultnar och sedimenterar. Men det ska vara mycket sol, kanske 5-6 timmar per dag. Och har man möjlighet så ett vattendjup av ungefär 20 cm med en djuppåla på kanske 40-50 cm är det liksom generella. Sen får man ju då anpassa sig efter terrängen, vad man har för typ av grävmöjligheter och var man kan placera dammen. Det går ju att lösa om det inte går att hitta en plats som är borta från lövträd, så kan man ju då kanske lägga ut ett nät på hösten så att alla löv inte ramlar ner i dammen. Här är ett annat grävjobb på Öland. Erik som har fotat, en granne till Erik som då också ska anlägga en bäck ner till den här dammprofilen då, som man har initierat, han har grävt i olika nivåer. Och här är faktiskt min son som är igång. Vi grävde färdigt en damm här i höstas som vi ska lägga dammfolie i nu på vårkanten. Så vad vi gjorde var ju, för att jag var lite rädd om gräsmattan, för jag hade samtidigt ett projekt, ni ser i bakgrunden med det här orangea bandet där jag hade sått in ängsväxter. Så jag just försöker göra om en bit av gräsmattan till äng. Men då kom vi på att vi hade samtidigt flyttat komposten in till ett hörn av tomten och den ytan var helt kal. Så då transplanterade vi allt gräs till den där ytan och det har tagit sig väldigt bra. Där ser ni också vår lilla hund. Ja, men vad kan man hitta i dammar då? Det är väl kanske det allra mest roliga, och det som är mest tacksamt och som ofta kommer till mindre vattensamlingar, det är den mindre vattensalamandern. Det är hannen i lekdräkt under underdelen av bilden och sen är det honan i den övre delen av bilden. Och det är så att, som jag sa tidigare, groddjuren, inklusive de här grodorna med svans, salamandrarna, de uppsöker vattenmiljöer för att para sig och lägga sin rom. Sen är de där kanske en tid till och sen lämnar de och går upp på land. Och då hittar man dem under stock och sten ihopkrupna, och de övervintrar också på land. Så att de har en amfibisk fas när hannarna då utvecklar den här fantastiska praktdräkten med färgerna och med den här fina ryggkammen. Och kusinen är inte mindre anmärkningsvärd. Det är den större vattensalamanden, vilken liten drake, eller hur? Och den är ju större, den är lite vårtigare i huden, den är mörkare i färgen. Den får också en ryggkam under parningstiden. Ni ser den här vackra färgen också på buken. Större vattensalamander är inte helt omöjligt att få i mindre dammar faktiskt. Det har jag hört många exempel på folk som har, och den är faktiskt också, Sverige har ett särskilt ansvar för den här arten, så om man har eller hittar den i en vattensamling så har den ett särskilt skydd också inom hela EU. Så här ser den ut i närbild. Den poserar och undrar, vad är ni för era mystiska filurer? Groddjuren då har ju väldigt tunn hud, känslig hud. Och det är därför de också är känsliga för miljöförändringar. Och en sak som tyvärr har drabbat groddjuren globalt sett, det är en svampsjukdom som man kallar för kutridsjukan. Som finns väl olika teorier om hur den har uppkommit, men den har spritt sig från helt avlägsna regnskogsområden där det inte bor några människor. Till även i Sverige har man hittat den på enstaka platser då. Men här har inte skett någon omfattande död av groddjuren då. Så man har hittat den från Skåne och en bit upp till Uppsala har man hittat infekterade groddjur. Så här ser salamandrarnas larver ut. Ni såg i början, så visade jag grodyngel. Här är salamandrarna med sina yttre gälar. Och de kan ju då i bästa fall bli landlevande på en säsong, men ibland så stannar de kvar i två säsonger i sin amfibiska fas då. Annars är det väl då de bruna grodorna som man har störst chans att få som besökare.
och som inbyggare i sin damm. Då. Det här är vanlig groda. Och här har vi några bilder på åkergroda som får en väldigt vacker blå färg i sin lekdräkt. Fantastiska färger, eller hur? Och vanlig groda, den har ett knarrande ljud. Medan åkergrodan låter lite mer som gläfsande hundar. Ja, avlägset, var en lite halvdålig imitation. Ni försäkta, men som avlägset, eller som vatten som bubblar ur en flaska, eller som gläfsande hundvalpar. Och paddan är ju, och hör ju också till groddjuren. Och ni ser att paddan har en vårtigare hud, om ni tänkte på det här. Slät hud, vårtig hud. Grodan har inga knölar bakom nacken, men det har paddan. Och det är giftknölar, det finns ett gift där som är faktiskt hallucinogent. Det är besläktat med drogen LSD. Och det finns tråkiga forskare som förstör en gammal fin saga om när man pussar en groda så blir det en prins. Att det skulle ha någon slags verklighetsanknytning. Att man helt enkelt, en flicka som pussar en padda av misstag och får en hallucinogen upplevelse helt enkelt och ser någonting annat. Men det här är inte någonting som är farligt för oss människor. Om hundar biter i paddor så kan de bli... Ja, tugga och spotta. Men som sagt, det här är fina djur att ha i trädgården. Vi har paddor på landet som, och det är honorna som är de största som har bott där i många, många år. Jag tror att en padda kan bli upp till 40, ja, i alla fall 25-30 år gammal. En gammal paddmadam då. Så det ska man verkligen vara försiktig med. Jag gör ju nytta. Vi människor har ju en förmåga att alltid tänka, vad gör de här djuren för nytta till oss? Då brukar jag ställa motfrågan, vad gör vi för nytta? Vi människor, men det är en annan historia. Men paddorna, de äter ju småkryp, skalbaggar, maskar och annat. Sniglar också, så att de är nyttiga. Medarter kan man säga i trädgården. Så här ser det ut när en padda har lekt. Det kan man också roa sig med och känna igen att paddornas rom är i strängar. Det kan man inte se på den här bilden dock. Och grodornas rom är i klumpar. Och som sagt, för de vanliga groddjuren så får man i studiesyfte då, ta in och kläcka rom. Men jag tror nog att det är det fungerande miljöer för groddjuren så tycker jag ni ska låta rommen vara kvar. Är det miljöer som torkar ut så kan det ju vara en räddningsinsats att föda upp det. Men då ska man som sagt se till att sköta det ordentligt så att de överlever och sen sätta ut dem på samma plats där man har tagit dem. Här ser ynglarna ut och när de då genomgår sin förvandling, sin metamorfos så får de så småningom armar och ben, tappar svansen och då är det dags för dem att gå upp. Och om man då har dem i ett akvarium eller en balja hemma, då måste man ju se till att de har någonting att krypa upp på, annars så drunknar de då. Och man kan som sagt mata dem. Här ser ni att de går och betar alger med sin sträva tunga, men annars kan man mata dem med bladspenat, det är bra, eller fiskmat. Ja, det finns mycket annat kul i en damm. Det är ju liksom, det är det som är nöjet med att skapa den här vattenmiljön i sin trädgård, att liksom också placera den i trädgården så att den är en härlig plats att vara på, att sitta på, att ha en vilstol där eller ha utsikt mot dammen. Här är en bild som också Erik har fotat som är en flicklända som spanar in, vad är ni för filurer som stör mig här? Och här är ett gäng andra flickländer då, det är faktiskt två, det är Hanne och Hona som parar sig, ni ser att hannen har knipit tag i honans nacke med en tång som den har i bakkroppsspetsen och sen så småningom då bildar de ett parningshjul och hon viker upp sin bakkropp och de kan para sig. Så flicksländer är som slanka trollsländer, det här är trollsländer då. Och varför jag tjatar om de här är för att de lever helt enkelt som larver i vattnet. Så äggen läggs i vattnet. Jag minns jag studerade ute på landet en gång hur en så här mosaiktrollsända kom och la sina ägg i strandkanten. Hon gick som en symaskinsskyttel med bakkroppen och la ett efter ett ägg då. Och så lever de här larverna då i flera år kan de leva under vattnet innan då så kryper upp på ett grässtrå och
förvandlas till en färdig trådslända. Här är också bred mosaiktrådsländan. Den kläcks i stillastående vatten, till exempel trädgårdsstammar. Och även breda trådsländan, här är hannen. Och här är honan. Magnus Billqvist som har fotat de här bilderna. En trådslända expert från Skåne. Ja, växter då. Näckrosor pratar många om när det gäller dammar. Jag är väldigt förtjust i den här grodbetsplantan. Vars namn jag alltid glömmer bort. Dyblad. Dyblad heter den. Det är en vildväxande art då, som är som en slags mininäckros. Så den kan jag varmt rekommendera. Och som ni ser så går den också att köpa på plantskolor. Vattenklöver, mycket vacker, mycket vacker. Treflikiga blad. Ni såg om minst bilden från Eriks plastbaljedamm, så var det bladen på vattenklöver. Och här ser ni den vackra, enormt vackra blomman. Och så ser vi i bakgrunden också lite anmat. Och gul svärdslilja fanns också med på Eriks bild, fast så blommar den inte. Så här ser den vackra blomman. Det är alltså vad man i trädgårdssammanhang kallar för iris. Gul svärdslilja. Det latinska namnet är iris. Mycket vacker och högväxt. Man ska ju tänka på när man laborerar med växter till dammen att man ska ha undervattensväxter av olika slag. Det kan vara de här möjorna, vattenmöjor till exempel. Det kan vara hornskärv eller liknande då, som syresätter vattnet och växer under vattnet. Sen ska man ha en sumpzon med olika växter som trivs och står med fötterna i vattnet. Till exempel kabeleka som blommar på våren, svärdsliljan, olika gräs, olika starr och säv. Och sen kan man också ha flytbladsväxter för att minska solinstrålningen för att det inte ska bli så mycket fintrådiga alger i dammen då. Och det är till exempel dybladet eller olika natearter eller nekros eller någonting annat. Ja, på tal om nekros så har vi den här, en vita nekrosen då. Det finns ju gul och vit och i handen finns det säkert också rosa nekroser. Ja, och det här är egentligen en kul bild på en växt, eller hur? Det är andmaten då, som en förvånad groda tittar upp. Andmat ska man vara lite försiktig med. I mindre dammar gör det inte så mycket, men i större dammar så kan man få ett problem för att den breder ut sig så mycket och svår att få bort. Ja, sen har jag några avslutande bilder här. För att prata lite långsammare, för det har bara gått en halvtimme. Det här med säkerhet. Jag vet inte om jag sa i början, men det krävs inga speciella tillstånd för att anlägga dammar i sin trädgård. Men man ska se till att de är säkra helt enkelt. Gör man större dammar, typ över 5 hektar, då krävs ett speciellt tillstånd. Här har den här familjen då lagt ett speciellt plastnät över sin damm för att de har småbarn då. Där handlar det förstås också om tillsyn. Så att om man har småbarn och damm så då är det ingen bra idé att låta dem innan de är simkunniga ränna runt i trädgården. Man kan också göra olika lösningar där man har kantiga stenar så att det helt enkelt inte är lätt att komma fram till dammkanten. Man kan också ha mycket stenar i dammen så att det finns djupare partier men att det täcks upp av stenar. Så det finns olika lösningar för det här. Fiska då. Jag vet att många som håller på med dammar gör det för att de gillar att ha fisk då, olika typer av karpfiskar som guldfisken. Och det är upp till var och en. Jag skulle inte välja det eftersom jag är inne på de här mer naturdammarna och som inte behöver så mycket teknik och som ska gynna groddjur. Då. Där finns ju förstås ett konkurrensförhållande mellan fisk och groddjur och det finns också så att fiskar då förstås producerar en hel del näring till vattnet då med sin spillning så att då får man ju ha andra lösningar med filter och pumpar och sådana saker. Så att jag är med för den här lite mera naturdammen då. Myggor då. Vad får man för frågor när man håller på och folkbildar om dammar? Ja, men blir det inte bara en massa myggor? Jo, så är det ju att grunda stillastående vattensamlingar lockar ju myggor att lägga sina ägg.
Rinnande vattensamlingar, bäckar och åar, de lockar ju knott att lägga sina ägg. Men det som är fiffigt och finurligt med att ha en damm i sin trädgård och bjuda in den vilda mångfalden, det är att den äter ju upp mygglarverna, grodor och olika typer av vatteninsekter. Om man vill ha en sån här biologisk booster i sin damm, så normalt sett fyller man ju upp dammen med vattenledningsvatten, för det handlar om en hel del, så det är inget man kan liksom bära från en sjö om man inte då avleder vatten som redan finns i terrängen, eller om man gräver så att man får upp om man har en hög grundvattenyta. Men man kan då ta en hink med sjövatten och, så att man får en biologisk start på livet i dammen. Sen finns det ju många insekter som koloniserar dammen av sig själv, till exempel ryggsimmare och bugsimmare. De har ju flygförmåga, sen lever de sitt liv under vattnet, men de kan ge sig upp och flyga när de ska söka nya platser. Så de kommer självmant spontant, liksom trollsländer. Trollsländer lägger sina ägg och flixländer lägger sina ägg och så vidare. Men som sagt, ett annat knep som jag har lärt mig en gång i tiden är att när mygglarverna då ska förpuppas, så blir de lite krumböjda och ligger lite stillastående med två små horn i pannan. Och i ytläge då sticker de här hornen upp, och då om man då vispar runt dagligen i sin damm, så faller de till botten om man dålig simförmåga och drunknar. Så då på viset kan man då så här, minska kläckningsmängden av myggor. Så att jag tycker inte alls det är ett problem egentligen. Avslutningsvis, innan jag släpper in Ingrid här med eventuella frågor för er som lyssnar, så vill jag gärna puffa för en av våra årsböcker som vi gjorde förra året. Och den kallar vi för Naturligtvis, under titeln Biologisk mångfald i din trädgård. Justine Lagache som har skrivit den, och den innehåller då alla sätt man kan gynna djur och växter, inklusive grodor och salamander i sin trädgård. Den är utgiven på Bonnier Fakta, så finns i bokhandeln. Och jag vill också göra lite reklam för att vi har en rolig webbsida som naturskyddsföreningen.se/kvack. Där finns det bilder och artbeskrivningar på alla groddjur. Och vad mer, där finns, jag vet inte om ni ser den här, där finns den här foldern man kan ladda ner som PDF, som är en förteckning som vi gjorde tillsammans med Artdatabanken under grodans år för några år sedan, som är fina bilder och bestämningsnycklar och information om alla svenska groddjur som ni kan ladda ner som en PDF. Men det absolut viktigaste som jag vill att ni ska ta med er, det är den här fantastiska sajten Rikare trädgård. Det är ju därför vi samlade här ikväll, för det är en kampanj då om hur man då kan göra sin trädgård rikare på biologisk mångfald, www.rikaretradgård.se. Och där kommer ju också de här olika föredagen läggas ut i efterhand, och det finns mycket filmer och annat smått och gott den fylls på efterhand, och det är ett samarbete mellan Fritidsodlingsriksorganisation, Koloniträdgårdsförbundet, Natursidan. Jag kan ha glömt någon, men i alla fall de tre står bakom Rikare trädgård. Så då lämnar jag då över från Naturskyddsföreningen till Ingrid Anropas.